Ja, vi får inte stå där. Det är liksom det är liksom. Varför ska vi få stå där och inte han i så fall? Alltså du förstår menar. Det är jättesvårt att säga. Jag förstår inte varför jag inte bara kan. Finns det, är det ledigt så tar den platsen. Men tydligen så har du haft en så hård diskussion om det förut. För att tydligen så var det så att när de ville stå där så stod de andra där och bla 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 bla. Så då bestämde de att ingen får stå där. Och sen har det varit så. Som sagt, det är jätteonödigt med jag känner så alltså, det, jag bryr mig inte egentligen. För det är liksom inte så att man har den grannsängen så att man går och pratar med den. Men det är så onödigt när det skett en gång tycker jag Erika. Visst, det kan vi hålla med om. Det är inte första någonting jag har i så fall. Utan så får man ju bara säga det. Sen. Det borde inte vara så farligt. Men... Jag trodde jag skulle få, alltså, crumple. Ah, nice. Så vart det. Så nu är det riktigt på Rachel. Kastade knivar in i väggen. Ja, hon ville det. Men det känns som, vad ska vi säga? Nej, men som sagt, det är, hon är ju arg. Så då ska man inte göra det. Man ska inte göra det när man är arg. Däremot så ska man inte göra det. I så fall, när man har tillfälle så ska man ta upp det. Jag är den. Jag är den här passiva grejen. Vad ska man säga? Jaha. Jag är den här passiva aggressisten. Du vet, jag hämnas genom mina tankar. Jag hoppas att han sitter död för att dö i någon hemska sjukdom. Det är våldtagna på HIV. Sånt tycker jag är kul. Det var det. Ja, det är precis att han är så extrem och vill som polerar sin bild. Fan, coolt då. Take it down. Nej, den är falska bra. Vars det var dansen. Det ska vara klart. Sitter på taket där. Man sätter mig på taket på hans bil. Mm.
heter Hasse. Och så ska jag skriva i avföringen: we don't take kindly. Då har du den där the ultimate revenge. Alltså det är också sen tänker jag såhär, du, tänk om man skulle komma såhär på någon startkabel eller typ tillbaka bilen och bara, jag bara, nej, du tror jag, det drar så jävla mycket på mitt parti, jag kan inte göra det. Tror jag, sorry. Helst att de ska komma med, alltså, vill ha en tjänst. Ah, tyvärr, sorry alltså, fresh out of that. Snäll liksom, att säga det på något bra så att de går över så de vet. Nej, nej. Det är som att vi hade vetat det hela tiden. Oj, skitsamma. Jag vet vad jag ska göra nu då, du har gett mig idén. Jag vill bara se, du vet, när någon ser på mig när jag gör det, bara nothing going on over here, just walk away. Stakat och jag skrev för revenge! Oh. Nej, jag vet inte vad jag tänkte på. Jag blir bara så arg i sinnet bara för att man har... Nej, men nej! Nej.
upp som Meatballs Redney. Ja, precis. Nej! Okej, där kom Zeldas huvudet nedflygande. Rika är arg. Nej. Då skulle jag bara, Ola, pick me up. Jag också säger lite halvkonflikter själv. Jag tycker så här, jag vet inte, jag tycker sånt är onödigt. Jag tycker den här passiva aggressionen är coolare. Alltid går runt och vara bitter på dem. Bara önska illvilja på dem. Det är coolt tycker jag. Det är så jag, det är så jag rullar. Ja, det vill jag. Make you eat your daughter. Nu är det så bekantligt för mig. Död inne. Mm.
det går inte att sätta upp det där. Det är en till som den då. We don't take kindly.